Hej och välkomna ska det vara till en helt ny Hide & Seek här på min kanal. Idag gott folk så är vi saltig, dessvärre så försökte vi ut och hamna i den här nya snöbiomen, men ringarna ville inte vara med oss i de här 3-4 matcherna vi körde igår, så det blev saltig till slut. Dock så får jag det här svärdet tilldelat till mig efter ett tag, det är någon som kommer och lämnar det till mig. Så det är lite nice, då har vi i alla fall det att leka med. Fet tumme upp, kommentera och prenumerera så ni inte missar nästa avsnitt som kommer imorgon. Och ja, njut av avsnitt och alla folk som faktiskt kan bete sig i en custom hide and seek. Det är vackert att se, jag har ett underbart community och det är väldigt sällan de förstör. Och den här matchen så var det ingen som störde. Nice. Men som sagt, tumme upp, så kör vi. Nu är det någon som går här inne i bygget. Jag kommer ju hitta er ifall ni går. Hallå så. William Viking. Silent. Laxen. Ni vet att det hörs ifall ni steppar. Parva. Ah! Sneaky! Du är sneaky! Snyggt där efterberg. Sneaky peaky. Very, very sneaky, I say. Ska vi se hur många som sitter inne i... Här inne då. Hey! Frapposlaski! Very GG. Very GG Frapposlaski. Har vi någon i lastbilen här då? Här har vi någon i alla fall. Hej! Twitch Mr. 06006. Nu är det väl säkert ingen som har gömt sig i husen bara för att jag sa att jag skulle leta igenom husen. Det är väl väldigt typiskt. Där har vi Elvira. Bra jobbat. Jeppekingen 05. Hur många sitter här uppe då? Aha! Ni måste skoja! Hallå! Här! Sitt kvar och vänta. Åh, jävlar. Hej! Alvin, Tasteful Alfred, Sion. Vad står det? Sion. GG. Jag vill ha den där. Oh! Släpp vapnet! Mustafa Hamoudi. GG. Bra ändå. Murris. Johan the Master. Bra jobbat. GG. Jag tar det vapnet faktiskt. Det var nice. Det är någon här uppe. Frågan är hur... Om det är på taket eller om det är uppe i... Aha! Därför kom... Där var du, din lilla rackare. Jag står du och sprayar. I'm the hammer satt där uppe. Oh! Vad händer? Kom en basketboll från ingenstans. Var det du som kastade basketbollen? Dumle, var det du som kastade basketbollen? Vad är det här för sneaky fasoner? Oj. Billy Gamer. Mitt öppet. Vem är det här? Vincent. Och Emil. Lillfår och Alex. GG. Bra jobbat. Ingen här. Här uppe har vi säkert någon. Det är en sneaky plats att vara på. Nej, banne mig. Ingen var här uppe. Weird. Hur många har vi i källaren här då? Va? Ja, en. Moltas, GG. GG, Moltas. Very GG. Det är någon på taket där. Jag hör dig. Jag hör dig. Har du ju gått ner och gömt det här, tror du? Nej, okej. Okay. Är du på här på taket då? Nej, kanske du har kommit in här på något sätt. Nej, vad fan, jag hörde ju dig ju! Nej, kolla! Fluffy Gamer!
Snyggt där. Wow. Hade du fått bort den där rampen så hade jag definitivt inte sett dig. Undrar hur många som är sitter upp i trä där då. Ett gäng. Nu var det någon som sprang här nere. Jag vet inte riktigt hur tanken var. Vem är det som är ute och flyger flygplan nu? Red Lavaman och Timothy. Bra jobbat. Bra jobbat. Sjukt ändå. Varför kan jag inte hoppa upp här? Osynlig vägg. Vad är det som låter? Du har varit och hämtat svärdet! Jag tänkte så, det låter ju inte som ett flygplan. Jag tänkte fan, det låter ju ändå inte som ett flygplan. Racer. Fan. Det är ju snarare... Fan, jag tar den något folk. Nu kommer jag jaga er med... Nu kommer jag jaga er med, vad heter det? Med svärdet istället. Holy shit, streamer by the way. Hunting Atom. Och I Cuddle. Vilka har vi här då? Vi hade Rass, Adam, Lasse. Och Duckwit Skills. Vilken liten range det här svärdet har. Helt sjukt. Hulken. Nu kom jag ner i botten här. Got folk! Meet your maker! Johansson och det ses vi. GG. Är det Sophie Pie här kanske? Nej, det var Kantor och Pattrattaren. Snyggt där, Oliver. Robdon och Twitch och Ollebolle. Vem var det? Vart tog... Jag tyckte jag såg Galaxy här också. Där är du, din lilla rackare. No! Snyggt där, Mr. Potato. Alltså, det här vapnet är så jävla cool. Det här vapnet är så sjukt ballt. Hallå, Sådedoll. Jag borde ju lärt mig ditt namn i det här laget. Lego. Det är nog första gången jag dödade dig, var Lego. Är det inte det? Tror jag. Ni som är utanför cirkeln nu, ni får springa in i... Ni som är utanför får springa in. Jag ställer mig strax innanför här och gömmer mig. Eller gömmer mig behöver jag inte göra, men jag står här nu. Jag står här nu. Spring och göm er. Go, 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 go. Rätt ballt ändå att du var hämta svärdet där faktiskt. Det låter så sjukt mäktigt det här svärdet. Jag menar, när man hör... Det är lite som Thanos. När man hör... Alltså när man hör det ljudet som kommer med det här svärdet eller Thanos. Då vet man att då får man passa sig. Jag kommer om 10 sekunder. 10, 9, 8, 7, 6... 5, 4, 3, 2, 1, 0. Så, sitt stilla. Det var de snabbaste 5 sekunderna jag varit med om i mitt liv. Hur många gick och satt sig under mig här nu då? Hela gänget. Vad händer? Uff, Apple. Och Lillspjut och Bambi. GG. Ah, inte ut i cirkeln då, Whippet. Vad gör du? Undrar hur många som sitter i träd fortfarande. Hallå du? Snyggt där, Conny. Sen hade vi en rackare här. Det här är en sneaky plats. Det här är sjukt sneaky. För man tänker liksom inte att man sitter i stormen. Kexiga Hugo. Kexiga Hugo. Kexiga Hugo. Ingen som sitter här? Jo då, en liten rackare hade jag. Bra jobbat. Bra jobbat där, mamman. Good job. Åh, vad fan! My god! Du, din färg! Jag ser inte. Jag såg dig nästan inte mot det här. Monkeyanen och Michael Myers. Va? Satt vi två igen där?
och Scary Plutten GG. Nu kommer cirkeln, gott folk. Nu kommer cirkeln. spring in Päronhöve, Tony och Mr. Official GG. Spring in mot fucking spring upp på det enda stora berget som är kvar där på. Vet ni vilket jag menar? Det stora berget där. Nu är det alla mot mig då, gott folk. Vi twitchar upp detta lite. Alla mot mig. Alla mot mig. Ni får använda vapen. Ni får använda vad ni vill. Alla mot mig. Ni får använda vilka vapen ni vill. Åh, fy fan vad många ni är. Jag kommer ju dö på en fläck här. Jag kommer ju dö som en liten fläck här. Eller ja, inte ifall ni står så här i och för sig. Du och din toxic dans. Nej! Jag tänkte att om man dödar tillräckligt många så här så kanske man får liv hela tiden. Nu får ni fortsätta detta gamet utan mig för jag kan inte spectata er. Jag kommer bli utkickad vilken sekund som helst. Och där blev jag utkickad. De har gjort så att man inte kan spectata nu för att det inte ska bli så tungt för servern. Gott folk, det har varit en liten kortisvideo idag. Hoppas ni tyckte om den. Det var med det nya svärdet i Salty. Glöm inte att lämna fet tumme upp, kommentera, prenumerera. Så har jag två stycken hide and seeks som kommer komma nu till veckan. Eller nästa vecka, vi får se när jag släpper dem. Jag tror det kommer att komma till veckan. Men vi ses imorgon. Ha det bra! Hej då!